Ska vi filma? Måste filma först då? Nu tog du ju av dig glasögonen. Sitter de inte lite knasigt? Är det snyggt nu tycker du? Ja, det tycker jag. Jättesnyggt, Tim. Och armbandet också, det är pricken över i. Eller hur? Jag tittar på filmen. Ja, det kan du få göra. Jag vill trycka på knappen. Ja, det kan du få göra.